efter detta fantastiska äventyr föddes ett sinne ljus som en fyr. Han kom till ur den gröna leran. Spring om du ser han, Peter poet. Ord som bildar en smet. Poeten rapporterar direkt ifrån Kina. Är det syndigt att hitta saker som inte är dina? Självklart inte, men reaktioner kan få oss att flina. Efter detta fantastiska äventyr föddes ett sinne ljus som en fyr. Han kom till ur den gröna leran. Spring om du ser han, Peter poet.